den renar ju faktiskt luften där den kör. Så skulle vi ta till exempel en stadsbuss, en 12 meter stadsbuss, så tar den in luft i den här processen genom bränslecellen och renar luften, ungefär 12 kubikmeter luft per kilometer. Så skulle vi välja att ha vätgasbussar i våra stadskärnor, så skulle de bidra till att göra luften bättre. Det låter ju fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja. Vätgas beskrivs nu som en riktig klimaträddare. Och en orsak till det är att EU i somras satsade ofattbara 4 300 miljoner kronor just på vätgas. Bara i Sverige så skulle vi kunna få ner våra koldioxid med 30% med hjälp av just vätgas. Men faktum är att Sverige, trots hyllade projekt internationellt som Hybrit, så ligger vi faktiskt efter i utvecklingen. Varför gör vi då det? Ja, det vet Anders Lundell som är ordförande i Vätgas Sverige. Hej Anders och välkommen till Rails Play. Tack så mycket. Kul att du vill vara med. Ja, riktigt så kul att vara här. Du får börja med att berätta vad Vätgas Sverige är för något egentligen. Vätgas Sverige, det är en ideell förening som består både av privata och offentliga aktörer, medlemmar i föreningen. Och vi har varit verksamma i drygt 10 år och jobbat just med utveckling av vätgas och även varit projektledare för det här området som nu verkligen har fått rejäl fart med den här omställningen som sker. Märker du på några års sikt att det har börjat bubbla rejält kring vätgas? Ja, det har varit en lång resa, men om vi tar kanske ett år drygt tillbaka så märker vi att nu har det verkligen satt fart. Och inte minst de här senaste uppmärksamheterna som vi har fått med nationella strategier som sätter fart, så är intresset väldigt stort just nu. Alltså, det beskrivs ju som jag sa inledningsvis som rena rama klimaträddaren då, eller en av dem i alla fall då. Men vad är det med vätgas som är så bra skulle du säga? Vätgas är ju framförallt så är det att betrakta som en energibärare. Den möjliggör det som kan förbinda väldigt mycket olika sektorer. Det kan också användas för att ta tillvara på energi, förnybar energi som vi har idag. Och då skulle kunna ersätta mycket av den användning av fossil energi som vi använder idag. Mm. Alltså du arbetar ju i Sandviken och där har ni ju kommit långt får man säga med vätgas. Vad är det ni gör? Sandviken är ju en utpräglad modern industristad. Vi har stora aktörer som Sandvik och vi har lokal produktion av grön vätgas i Sandviken som används främst för industriellt bruk. Men för ungefär 5-6 år sedan så började vi projektera för att då använda också det inom vår transportsektor. Så att där har vi också då idag en tredjedel av Sveriges vätgasbilar rullar där inom den offentliga sektorn och någon också ute på privata sidan. Mm. Så det här är alltså både på den kommunala, det är en kommunal satsning så att säga, men även då bland företagen då? Ja, det är en kommunal och en privat satsning, för det här är ju också intressant för våra privata näringslivsaktörer då, som tillverkar bland annat och sannolikt tillverkar material för att använda inom bränslecellstillverkningen som vi har inom vätgas. Men även Aga Linda som då tillverkar grön vätgas och levererar till tankstationer runt om i Sverige och till industrin naturligtvis. Mm. Men hur har det varit att få med både kommunen och företagslivet i båten så att säga? Ja, det är något som uppmärksammas av de ministrar vi har haft på besök här. Att man fascineras över den här privat-offentliga samverkan och det är en av nycklarna i det här. Att kunna skapa ett gemensamt lyft. Så vi har ju betraktat Sandviken lite grann som ett showroom för vad man kan göra med vätgas. Den här hållbara omställningen och inte bara inom vätgas utan vi tittar också på hur vi kan ställa om transportsektorn till utsläppsfri. Och göra det tillsammans med industrin, det blir naturligtvis ett mycket starkare samarbete som gör att vi har fått mycket uppmärksamhet kring det. Ja, för ni är ju nästan alltså, tillsammans med Hybrit får man säga då i det här projektet i norra i Sverige då, men ett skyltfönster för vad vätgas kan vara i Sverige. Ja, och det har ju varit en medveten strategi att vi vill säga, visa vilka applikationer man kan använda det här med. Och det finns fler sådana exempel om vi tittar på Mariestads kommun. Så är det en till sån här föregångare som visar och profilerar sig mycket starkt med det här. Så att det krävs ju också en politisk vilja och ett politiskt mod att ta det här steget, men det finns mycket att vinna på det. Mm. Men du, i somras så lanserade ju EU en jättesatsning på just vätgas. Jag tror det var 4 300 miljoner kronor. Det är ju en otrolig siffra. Men Sverige ligger inte direkt i framkant får vi säga. Vi har ju då Hybrit och vi har Sandviken och du nämnde Mariestad. Men varför ligger vi efter internationellt sett? Ja, jag tror dels att den här klimatfrågan inte har blivit fullt lika angelägen hos oss. Vi har så god tillgång på grön el, grön energi. Vi har låga priser på fossila bränslen. Vi har en tung transportintensiv industri som då
använder de här tunga transporterna och kör på de här. Och då blir inte konkurrenskraftigt att tillverka vätgas ännu. Men nu börjar den trenden ställa om. Och det här är också viktigt att europeiska regeringar ställer sig bakom den här omställningen och gör stora satsningar. Vi behöver tillverka mer förnybar energi och kunna då tillhandahålla det till industrin. Sverige har inte klivit in i det tåget. Vi har varit försiktiga och väntat lite grann på den här förlösande silverkuran som man ibland säger. Och den lösningen finns inte riktigt. Vi har haft en stor satsning på förnybara bränslen. Men då har vi fortfarande förbränningsmotorer och vi inser allt mer att utsläppen från förbränningsmotorer är skadligt för oss. Och där tror jag nog andra europeiska länder har haft större problem än vad vi har i Sverige. Våra luftkvalitetsproblem är inte så besvärliga som man kan se i Portugal, Tyskland, Holland till exempel. Men man har insett det på ett annat sätt. Det är nog en av förklaringarna att vi är lite efter. Men vad borde då regeringen till exempel göra för att peka med hela handen i det här fallet då? Ja, man borde framförallt stötta de här industriella satsningarna. Du har nämnt hybrid. Men stålindustrin är en sån här sektor som med god ekonomi skulle kunna ställa om och använda vätgas istället för fossila bränslen för sin stålproduktion. Om vi bygger stora elektrolysörer, och det krävs nationella satsningar för att göra det, då skulle kostnaden på den här vätgasen gå ner så att den också gick att använda inom transportsektorn. Men där krävs det ett nationellt stöd och våra myndigheter behöver kliva in i den typen av satsningar så att vi får den här sektorssamverkan och den här systemintegrationen. Finns det idag, traditionella bolagen som sysslar med bränsle så att säga, de ställer ju om att det ska bli fossilfritt även och så vidare. Är det liksom tycker du att det är ett för stort fokus på det så att säga och att man inte fokuserar tillräckligt på elbilar och på vätgasbilar till exempel och vätgas generellt? Jag tror vi behöver sätta in ett tidsperspektiv för att det sker, om man ser lätta fordon så sker det otroligt mycket nu genom laddinfrastruktur för personbilar. Samtidigt så innebär det också en del begränsningar. Ju fler användare av elbilar det blir, ju fler kommer att behöva någonstans att stoppa in sladden. Där kommer ju elnätet som redan idag är ansträngt att sätta in en begränsning. För tunga transporter och för en del lätta fordon så kommer det här att vara en lösning om vi kan använda vätgas istället. För det är också en utsläppsfri typ av elfordon. Så de här kompletterar varandra. Det är inte en konkurrenssituation. Och tar man förnybara bränslen som HVO och biogas så är vi ju väldigt starka på det i Norden. Men ute i Europa så kommer den tillgången inte att räcka till. Och det sätter ju också ribban för våra fordonstillverkare. Kommer man att satsa på förbränningsmotorer eller kommer man att gå in i det här nya nu med elektrifierade drivlinor? Och det är ju den omställningen som det är så viktigt att våra inhemska fordonstillverkare också hänger på så att man inte hamnar på efterkärken. Men det pratas så mycket som du är inne nu just på med elbilar och laddinfrastruktur och så vidare då. Men en vätgasbil då, det innehåller ju också ett batteri så att säga då. Men på vilket sätt skiljer sig en ren elbil mot en elbil och vätgasbil så att säga? Det är framförallt lagringen av energin som skiljer sig. Man skulle förenklat sett kunna säga att det är två typer av elbilar där elmotorn är identisk. Men medan batteribilen har ett ganska stort batteri så har vätgasbilen en tank, en bränslecell och ett litet batteri som används för att kunna reglera den här elenergin då till elmotorn. Så den kommer också behöva använda betydligt mindre av de här så att säga, ädelmetallerna som anses då känsliga inom batterisektorn. Så den är på den aspekten så är tillverkningsprocessen av en vätgasbil är ju ännu mer hållbar. Och jämför man den med en bil med en förbränningsmotor så innehåller ju båda de här typerna av fordon betydligt färre rörliga delar. Så att inom snar framtid så kommer ju en vätgasbil att vara billigare att tillverka än en traditionell bil med förbränningsmotor. Men behöver en vätgasbil då / elbil laddas lika mycket som en ren elbil? Nej, en vätgasbil laddas ju egentligen inte alls i batteriet med något få undantag så att säga. Men det tankar ju den på mellan 3 och 5 minuter. Så att användningsmässigt så är en vätgasbil väldigt lik dagens typer av tankinfrastruktur. Du åker till ett tankställe och du tankar på 3 minuter. Så den gör ju också att du kan serva betydligt fler kunder på en kortare tid. Och det är ju ett sätt som då är intressant när vi ser att det blir köer vid de här laddstationerna. Och så släpper den bara ut vattenånga? Ja, inte bara släpper ut vattenånga utan den renar ju faktiskt luften där den kör. Så skulle vi ta till exempel en stadsbuss, en 12 meter stadsbuss. Så tar den in luft i den här processen genom bränslecellen och renar luften, ungefär 12 kubikmeter luft per kilometer, så skulle vi välja att ha vätgasbussar i våra stadskärnor. Så skulle de bidra till att göra luften bättre. Det låter ju fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja.
Och så skulle man då avlasta el, alltså hela laddinfrastrukturen också. Och med vätgas/elbilar då också. Ja, det är jättebra att du säger avlasta, för det är just det som är, de kompletterar och avlastar varandra. Det är inte en konkurrenssituation. Men du, sen så då, jag vet att du har även lyft fram både flyg och tåg ska kunna drivas med vätgas. Hur långt in i framtiden ligger det? Det finns redan tåg i Europa som sätts i drift och kör på vätgas redan idag. Tittar man också på norska sidan så ser man att vätgaståg är ett mer kostnadseffektivt sätt att elektrifiera områden där det är svårt att bygga ut de här ledningarna. På flygsidan så är det lite längre fram, men även vätgasflyg finns idag, fast då mindre flygplan som flyger med bränsleceller och vätgas. Men till exempel Airbus är ett företag som ligger väldigt långt framme där och har vätgas med som ett alternativ för att ställa om sin flygverksamhet. Men vi har ett problem, och det är ju att få till liksom en lönsam tillverkning av vätgas i stor skala. Hur ska man lösa det och varför är det ett problem? Dels så är det så, om vi tittar på Sverige som exempel, så pratar man om att vi har förvisso ett visst överskott av elenergi. Men det är nätet som är begränsningen, så att från södra, eller från mellersta Sverige och söderut, så är problemet att få fram elenergin till de här platserna. Och där är vätgasen möjliggörare. Vi kan lagra vätgas, vi kan frakta vätgas till platser där elnätet inte räcker till. Mm. Så vi kan energiförsörja områden som har den här utmaningen med direktverkande el. Det sker i och för sig energiförlust när man tillverkar i vätgas, men det blir också en fråga som vi också kan dra nytta av. För idag släpper vi ut så mycket energi som vi inte tar tillvara på. När våra vattenmagasin är fulla så tvingas man bara släppa ut det, för det finns ingenstans att göra av elen. Och likaså är det med vindkraften i Europa som byggs ut nu med snabb takt. Men vissa perioder så finns det ingen efterfrågan på elnätet. Här kommer vätgasen in, och det här har ju bland annat våra stora energiproducenter identifierat och ser att vi kan både balansera elnätet, men vi kan också lagra vätgas som vi kan sälja när elpriset är högt eller när det finns en efterfrågan. Så det är också ett exempel på där vätgasen blir en möjliggörare, och kan vi tillverka vätgas för energi som vi annars inte skulle använt, då blir det väldigt billig vätgas. Mm. Vilka skulle det passa bra att med lagra vätgas? Alltså, vilka skulle det passa att kunna göra så? Det skulle kunna passa på olika sätt inom många sektorer. Vi skulle till exempel kunna titta inom fastighetssektorn. Om du har bränsleceller, en elektrolysör kopplad till ett solcellspaket på en fastighet, så kan du lagra energi, så att de här husen skulle kunna fungera som en off-grid-lösning. Man behöver inte ens koppla in sig på elnätet. Och det ser vi exempel på i Göteborg. Vårgårda fastigheter till exempel har använt den här tekniken. Så att det gör att man också skulle kunna frigöra energi till andra brukare. Mm. Jag vet att Rejles är inblandat i ett projekt i Sjöbo, tror jag också, med Sjöbohem. Det stämmer. Mm. Så mycket intressant. Men sen är det ju också den här storskaliga delen på industrin. Att man också kunde så att säga, ha energilager för reservkraftslösningar. Om man nu tillverkar och har en produktion av vätgas, så skulle man kunna ha reservkraft då, som istället för de här dagens dieselkraftgeneratorerna som vi har, så skulle man då kunna ha avbrottsfri kraft med vätgas. Mm. I toppförbrukning på energinätet så skulle de här också kunna gå in och ha en ytterligare en funktion som att avlasta elnätet. Mm. Så du får en dubbel lösning på den. Och det är lite grann det som vi måste fundera över, att det här är en energibärare, det är inte bara ett bränsle. Mm. Men du är en stor entusiast och jobbar med det här och har kommit långt med det och är en av de ledande i Sverige på detta. När slår vätgas i Sverige då? Jag tror att det är en sån här kurva som vi ser accelererar väldigt, väldigt fort. Resan har tydligt börjat nu, men jag tror att det kommer att slå stort någonstans runt 2030. När vi får till de här stora elektrolysörerna inom industrin och vi får ner priset på vätgas, volymen på fordon börjar komma upp, då kommer den här resan att gå väldigt fort. Mm. Och det är därför det är så viktigt också att vi vågar ta de här initiativen och satsa på större projekt och kommersialisering snarare än att titta på nya pilotstudier. Sverige är ju lite grann av pilotprojektens förlovade land. Vi har otroligt mycket innovativa, bra lösningar, men vi är svår. Vi har en utmaning att få dem riktigt kommersialiserade och dra nytta av dem. Och här finns det mycket nya gröna jobb. Mm. Anders, det var jättespännande att lyssna till dig. Man blir riktigt inspirerad. Vi får hoppas att Sverige är med och kliver fram där tillsammans med de andra ledarländerna, så att säga. Tack för att du kom hit, Anders Lundell, som är ordförande i Vätgas Sverige. Alltså, tack för att ni tittade. Snart kommer en ny intervju på Rejles Play. Hej då. Tack.